Hej och välkommen, eller välkomna om ni är många. Det är jag som Nick Agriam. Jag går igenom, eller den här föreläsningen handlar om introduktion av kapitel 3. Vad förväntar ni i det här kapitlet? Och jag går igenom matematik 5000, matte 2b och 2bc vux. Jo, ska vi titta vad som finns. Geometri, i den här kapitlet så har ni tre delkapitel, eller delavsnitt. Vinklar, likformighet och koordinatgeometri. Vinklar, har ni vinklar och vinkelsumma. Yttervinkelsatsen, randvinklar och medelpunktsvinklar. Och i likformighet har ni likformiga månghörningar, topptriangel och transversalsatsen. De är nästan lika. Så ni har kongruens. Och sen som ni ser här nu, vi har sådana skönor där ovanpå. Det betyder att det inte är obligatoriskt att läsa dem. Men de är bra att ha med i bagaget om ni ska läsa vidare, till exempel läsa matte 3b eller matte 3bc eller matte 3c. Och sen 4 sen då, om ni tänker att gå vidare till såna lite högskole matematik till exempel. Så det är bra att ha med i bagaget, men de ska inte testas, det ingår på nationalprov. Ja, Pythagoras sats i koordinatgeometri, avståndsformen, mittpunktsformen, det är också stjärna där. Men jag ser ingen vits att inte lära den. Den är jätteviktigt, därför att det, även i kapitel 1 och kapitel 2, det finns några frågor där redan som har använt den här mittpunktsformen då. Den är inte svår, så det är jättebra att ha det också i bagaget. Sen går jag igenom sammanfattning. Kan du det här? 3 då, för kapitel 3. Sen diagnos 3. Blandade övningar för kapitel 3. Blandade övningar 1-3 har jag jag ska inte gå igenom i det här. Men istället går jag igenom senare. När det är dags för er att repetera inför nationellt prov, så går jag igenom blandade övningar 3. 1-3. Vad säger Skolverket då? Enligt läroplanen så har vi centralt innehåll som ni måste lära i det här kapitlet, eller i årskurs 2, för matte 2b och matte 2bc vux då. Några satser om vinklar, vi har några där nu. Yttervinkelsatsen, randvinkelsatsen och vad här är det andra? Medelpunktsvinklar, satsen då. Likformighet, kongruens, koordinatgeometri. Koordinatgeometri skulle jag sammanfatta den att det handlar bara om avståndsformen och mittpunktsformen. Och det är lite algebra i dem. Så det är bra att kunna. Även Pythagoras satsar lite algebra i dem också. Så det är bra. Ja. Om man säger så, hela geometri också här är mycket algebra i dem. Så. Ekvationslösning, jätteviktigt att ni måste kunna. Negativa tal, jätteviktigt att ni måste kunna. Division, förenkla uttryck. Nästan allting som ni har lärt i kapitel 1 och kapitel 2 kommer ni att använda i kapitel 3. Ja, naturligtvis allting som ni har lärt innan dess också, alltså i matte 1b, matte 1bc, vux då, och årskurs 9. Så de följ med här. Ni kommer att använda dem i kapitel 3. Så inte att det är geometri så glömmer vi allting om algebra. Nej, det gör den inte. Så välkommen och lycka till. Jag går igenom alla avsnitt i boken senare och alla uppgifter då. Så att även om du har inte bok med dig, då bra att om du tänker att kolla, så det kommer att gå bra.
Lycka till!